Tänkte faktiskt att jag skulle skicka ett brev, eftersom vi aldrig pratar, eftersom vi aldrig ses. Går runt nu, bästa broder, och ser du längst där upp från tornet, ser du allt, allt det där som gjorde oss till det vi blev. Du har väl hört att jag flyttar hem igen i vår, sen att du aldrig kunde komma ner och hälsa på. Livet går isär och man har så fullt upp med sin egen värld. Och jag vet, jag borde ringt mycket mer än vad jag gjort. Kväll här jag har fyllt mitt huvud med tingeling. Man blir sentimental av ingenting. Tungt sjukhus på Rågsvedsgården, och söndagsfyllorna på Sjöbo. Kommer du ihåg? Och Lena Plingplan, bara 17 år. Är det is på fotbollsplan i år? Står 13 våningshuset kvar där det stod när jag drog? Jag minns en massa fester där och Elton på balkongen. Och där jag rökte braj för första gången. Och hur många timmar har man väntat där nere på stationen på någon eller något som aldrig, aldrig kommer. Det känns som om 100 år sedan, eller om det var igår. Köpenhamn är bra om man inte vill vara med. Det kan gå dagar här utan att jag pratar med en själ. Jag gillar barna i mitt kvarter, och månen här är den vackraste som jag vet. Jag kan leva ett helt liv här i hemlighet. Om linje 19 tar mig hela